Nya bilder visar hur Roland Bjur grips på en Texas Longhorn-restaurang den 9 september och Magnus Hellberg, Expressens kriminalreporter. Du kan berätta för oss, vem är det här egentligen? Ja, det är riktigt. Roland Bjur, han är utpekad som gudfader i Stockholms undervärld och har varit efterspanad sedan i juli i somras för att han ska avtjäna ett halvår av ett fängelsestraff som han dömdes till för många herrans år sedan i samband med en bolagsplundring. Det handlar om grovt skattebrott men också om vapenbrott och olagligt innehav av ammunition. Hur kommer det sig att han grips nu? Ja, han har blivit efterlyst i somras och det har varit en ganska stor spaningsoperation efter honom just under de här månaderna och fram till då den 9 september där man då lyckas lokalisera honom på Östermalms saluhall. Har han utgjort någon fara för allmänheten? Nej, inte så vitt vi vet. Det har han inte gjort. Och efter att man grep honom så fördes han först till Norrmalms polisstation och sen vidare färd till Täbyanstalten där han nu hålls inlåst. Vad är det för typ av straff han kan vänta sig nu då? Ja, han ska sitta inne ungefär ett halvår och han sitter på Täbyanstalten. Och under den tiden så får han förstås ha regelbunden kontakt med sin advokat Magnus Eriksson. Mm.